Hej och hjärtligt välkomna till Albin går igenom. Albin dubbar skönheten och odjuret. Fantastiskt namn. Om jag låter lite stressad så är det för att jag är lite stressad. Jag ska ju flytta på fredag. Borde kanske packa, inte hålla på med YouTube. Så att, har ni ännu inte sett när jag dubbar skönheten och odjuret så klickar ni där uppe så kommer ni till den videon. Vi börjar helt enkelt från början. Videon börjar med en varning att det inte är så lämpligt för barn, och det kanske inte är. Sen kommer det musik från Phantom of the Opera. Jag kände att den har lite likheter med skönheten och odjuret sådär. Inte mycket, men har jag. Sen började det med att Belle, skönheten, sjunger. Jakten på att hitta en Belle var inte lätt, kan jag säga. Det är några som har fått testa och spela in, och det har varit så många tagningar och det har inte blivit bra, för att jag insåg att det är en svår låt att sjunga. Så de som har testat har liksom, rösten har spruckit och de har sagt själva att det här går inte, vi ger upp. Jag insåg att jag behöver någon som inte är skådespelerska utan sångerska, och ganska avancerad sångerska. Och då kommer jag att tänka på Tina Dahlin, som är en av mina chefer faktiskt. Hon sjunger rätt mycket och jag vet att hon sjunger bra och hon gillar musikaler. Så jag frågade henne och hon kunde ställa upp till slut. Så jag tog med mig min mikrofon och så satt vi inne på hennes kontor och sjöng dessa hemskheter. Han är så lång och täckt av hår, men han är kvar trots att han låg med mig igår. Det var väldigt många som blev förvånade över att Tina sjöng så bra. De visste knappt att hon kunde sjunga, vilket jag trodde alla visste. Men det visade att det bara när Tina och jag ses som hon sjunger och vi gör lite musikalrelaterade grejer, som man gör med chefer ibland. Efter att Bella har sjungit så är det odjurets tur, och det är jag som gör rösten till honom. Jag gjorde en testinspelning med en liksom skräpmikrofon, och sen har jag testat med min nya fina mikrofon. Men det blev inte riktigt lika bra. Jag fick inte till samma röst och känsla i rösten. Så den rösten jag hör är faktiskt den första testklippet jag gjorde. Det pirrar till. Vad är det här? Är detta mer än bara sex? Jag är nog kär. Sen kommer vi till andra delen som Belle sjunger, och det var faktiskt den del som jag bad Tina sjunga in först. Och det var för att den är ju betydligt mer rumsren, så vi började med den, och så kände jag den delen är svårast att sjunga. Det är där som det rösten oftast spricker. Och sen när hon var klar med den delen, det var då jag så här, det var en vers till förresten, och då var det del ett. Om hon hade vägrat att sjunga den delen så hade jag faktiskt bra inspelning på en av de andra skådespelerskarna. Men hon sjöng den första delen också och det blev skitbra. Sen gör jag rösten till Lumière och Clocksworth, som heter på svenska. På engelska heter han Cogsworth. Well, who'd have thought? Well, bless my soul. Well, who'd have known? Well, who indeed? And who'd have guessed it come together on their own? It's so peculiar. Det var som fan. Är tjejen blind? Så hon då har. Han är så ful. De ville förut bara ligga med varann. Vad äckligt. You know, perhaps there's something there that wasn't there before. Jag tror att det är något nytt i deras hjärta nu som väcks. Och så lyckades jag ju då få min mamma att ställa upp. Det var faktiskt dagen innan jag publicerade videon, så jag åkte hem till mamma och pappa och kände att nu måste jag få det här gjort, och det är ganska snabbt. Och då gjorde jag samma sak där, att hon fick sjunga in liksom alla grejer en och en, och så den raden som är liksom under bältet, den fick hon göra sist. Så då sa jag, och så gör det här också, och då sa hon: Nej, det säger jag inte. Vill du inte det? Snälla. Och denna gång är det något mer än bara sex. Det var väldigt roligt att mamma var med. Och sen frågade jag henne då: Tycker du det är hemskt att jag ber dig sjunga sådana obsceniteter? Jag har sjungit värre. Så hon är rolig, min mamma. I slutet tycker jag ju om att ha klipp på de som har gjort rösterna. Tina ville ju inte vara med på bild. Och då trodde jag att det bara var att hon typ inte tycker om att synas på bild bara. Men det här gjorde vi på hennes kontor på jobbet. Så hon hade ju företagets logga på tröjan. Och det var därför hon inte ville vara med på bild. Ja, då har vi gått igenom den här videon. Jag kanske borde fortsätta packa. Samtidigt vill jag ju klippa nästa dubbningsvideo. Så det är lite så här, man får ju prioritera liksom. Nästa gång ni ser mig så bor jag i Stockholm. Crazy. Ja, det var allt för den här gången. Adjö. Sen kommer musik från Phantom of the Opera. Sen kommer det musik från Phantom of the Opera. Sen kommer det musik från Phantom of the Opera. Sen kommer det musik från Phantom of the Opera.